Ja, Birger-Jarlsgatan 64 är verkligen en adress med lång historia. Började egentligen redan 2006. På den tiden satt vi med vårt kontor uppe på Slussen. Och jag hade tänkt att vi kommer alltid kunna sitta kvar där. Det kommer aldrig bli för litet. Men 2006 hade vi nått en punkt där vi var tvungna att leta ett nytt kontor. Och vi tittade runt i Stockholm för att försöka hitta en bra lokal. Och då dök ju naturligtvis den här pärlan upp. Så 2007 hade vi förmånen att få köpa Birger-Jarlsgatan 64. Det tog ju ett helt år för oss att bygga om hela fastigheten. Så att 2008 så slog vi upp dörrarna för Stockholms nya kontor här på Birger-Jarlsgatan 64. Vi märkte ganska snart att den här platsen utanför kontoret var väldigt populär bland stockholmarna. Det var många som kom hit och spontant åt lunch och satt och umgicks på trappan här utanför. Eftersom vi är en stadsbyggare för stockholmare så började tanken då växa att vi kanske skulle göra något annat av bottenvåningen än att bara ha en reception för oss. Så att en restaurang dök upp i våra tankar och vi sökte med ljus och lykta efter en restauratör som kunde tillsammans med oss utveckla den här restaurangen och den här platsen. Och till slut så hittade vi en och nu är vi i full fart med att bygga om den här lokalen och trappan utanför och göra om det till restaurang medan vi själva har flyttat upp vår recension då till våning 1. Och nu ser vi fram emot att snart få slå upp dörrarna och inviga den här fantastiska restaurangen där vi hoppas att många stockholmare kommer att få nöjet av att sitta och äta god mat, umgås på en uteservering mitt i centrala Stockholm.